Välkomna till Stafsinge i Halland. Vi befinner oss mitt i Halland i trakten av Falkenberg. Och här har vi Stafsinge kyrka. Och där finns en alldeles speciell orgel. Stafsinge kyrka byggdes 1862 och fick sin första orgel från Göteborg, där den hade stått i ett antal år redan. Den byggdes nämligen redan egentligen 1788 har den sina rötter. Fasaden är från den tiden. Men jag ska berätta mer när vi kommer in. Vi kommer in i det här klassiskt rena rummet från 1860-tal. Inga krusiduller, inga ornament. Men när vi vänder oss om, då blir det något annat. När vi tittar upp mot läktaren så ser vi en alldeles speciell pjäs. En stor, mäktig orgelfasad som går tillbaka till 1788. Kristine tyska församling i Göteborg lät bygga den här orgeln 1788. Och det var Johan Everhart senior från Skara som byggde den här orgeln. Men då såg den lite annorlunda ut. Vi ska fälla in en liten bild åt er här, där ni får se en ritning som är gjord av Carl Fredrik Söderling. Någon gång på 1840-talet kanske. Han var väldigt god tecknare och hade gått på Chalmers slöjdskola och lärt sig linear ritning, som det hette, teknisk ritning. Och har en fantastisk stor planschsamling bevarad efter sig, 70 planscher ungefär. Och där ser ni nu hur Stafsinge-orgeln såg ut när den stod i Kristine kyrka. Om ni då har ritningen i minne så kan ni tänka att det här lilla nedre fältet som finns i mitten, tänk bort det. Och så ta de här två halvorna på sidorna och byt plats på dem. Så att de här stora rundlarna som är längst ut istället hamnar i mitten. Öververksfasaden högt ovanför arkaden. Och de här ornamenten som sitter på snedden här uppe på sidan av öververket, de fanns inne i den här öppna arkaden i mitten. Så då har ni lite grann av den ståtliga rokokofasad som man kunde uppleva i Tyska kyrkan på den tiden. Märkligt nog så tycker jag att den fungerar väldigt bra även idag. Alltså den här omstruktureringen av orgeln som skedde då när den kom hit har skapat en fasad som jag tycker har stort skönhetsvärde. Men nu går jag saker och ting lite i förväg. Det var nämligen så att den här kanske inte så lyckade orgeln från 1788. Den byggdes om av den orgelbyggare som då var det stora namnet i svensk orgelbyggnadskonst. Per Zacharias Strand. Han hade varit nere i Tyskland och studerat i Leipzig och i Halle på tidigt 20-tal. Kom tillbaka till Sverige och satte igång med ett orgelbyggande som på många sätt skapar en helt ny stil. Den som vi kallar för den tidiga romantiken eller förromantiken. Han byggde, kan man säga, ett helt nytt orgelverk bakom den här rokokofasaden. Och det var ett ganska stort verk. Den hade, om jag inte minns fel, 33 stämmor fördelade på två manualer och pedal. Som på den tiden var en stor orgel. Den här orgeln stod orörd fram till 1864. Och då beslöt man sig för att man skulle bygga en ny orgel i Kristine kyrka. Och då blev den stor Markusen. Ett stort och viktigt instrument i Göteborgs musikliv. Men den här orgeln var ju inte så gammal och Stafsinge kyrka hade inte haft råd att köpa någon när kyrkan stod ny 1862. Så man köpte den här orgeln ifrån Göteborg. Den skeppades sjövägen ner till Galtabäcks hamn strax norr här om vid kusten och drogs sen på häst och vagn hit till kyrkan. Det var en man som hette Johan Ferdinand Ahlstrand som satte upp orgeln. Den var lite för stor för Stafsinge kyrka så att andra manualen och pedalen fick inte plats i den utsträckning som de hade från början. Utan då byggde han nya luftlådor till de verken som var lite mindre och mer anpassade till det här rummet. Medan huvudverket fick stå kvar som det var.
Tyvärr var det väl så med Ahlstrand att han, liksom den gamle Everhart, inte var någon framstående snickare. Så det blev lite sisådär med kvaliteten. Orgeln krånglade ganska mycket. Så redan på 1890-talet så var man trött på krånglen. Och man ser också, man läser i protokoll och sånt från andra ställen, att Ahlstrand, hans orglar, får inte jättegoda omdömen. Men han var väldigt duktig pipmakare. Men nu var det ju Strands pipverk som han använde här, och det var ju högkvalitativt. Det insåg man redan då, eller ännu då. Man löste det så att man kallade på den mest professionella orgelbyggaren som fanns i Göteborg vid den här tiden, nämligen Salomon Molander, som hade en stor och viktig firma i Göteborg och byggde massor med orglar på hela västkusten och Skåne och Karlstad stift och i Västergötland och överallt. Han byggde, kan man säga, tekniskt sett en helt ny orgel, men han sparade alla pipor från Strand. Och tekniken som Molander använde skiljer sig inte nämnvärt från den som Strand använde ett antal decennier tidigare. Så det blev egentligen en väldigt bra kombination med Molanders luftlådor, bälgar, spelbord, mekanik, allting till Strands pipverk. Sen hände det lite också under 1900-talet. Man gjorde lite stämbyten, först 1927 och sen 1936. Och så gjorde man en ansats att försöka få ordning på den igen 1976. Men tiden var kanske inte riktigt mogen då för att återskapa den här strandklangen. Och det blev hyfsat bra, men det återstod en del att göra. Så 2017 fick orgeln en slags återupprättelse igen med en stor genomgripande restaurering där orgeln fick en ny bälg och en ny fläkt. Man justerade ner lufttrycket en aning. Det hade blivit lite högt satt 1976. Orgeln var lite spänd i klangen. Och så plockade man bort tillsatser som hade kommit 1927, 1936 och 1976. Och så gick man på djupet och forskade fram hur har originalstämman sett ut. Och där finns en liten detalj som är rolig, och det är att den gamle Söderling, det var tre bröder Söderling, en av bröderna hade ju ritat den här ritningen som ni såg tidigare. Men storebror Johan Niklas, han förde anteckningsbok under hela sin tid som orgelbyggare. Och nere i en liten marginalanteckning fann jag några små rader där det stod att några små anteckningar om några av stämmorna i Tyska kyrkans orgel av Strand. Några mått på några pipor och några små kommentarer om intonationen, det vill säga hur piporna ska låta och hur de är konstruerade. Och det råkade vara just de stämmor som hade försvunnit under de här ombyggnaderna på 1900-talet. Så vi kunde alltså med stor säkerhet återskapa de försvunna stämmorna från den äldsta tiden för den här orgeln. Det blev en väldigt lyckad restaurering. Jag tycker vi går upp och tittar lite närmare på den. Här ser vi orgelns spelbord. Det är mycket typiskt för Salomon Molander, det vill säga ett fristående spelbord av den modell som fördes in i Sverige av orgelbyggare Åkerman. Efter fransk modell, man ville ha en fristående spelpulpet när man kunde sitta och titta ut över kyrkorummet. Och vi kan också titta på de vackra andragen här. Jag vet inte om man kan zooma in. Här ser ni då de här molanderska andragen. Ni ser att det är ganska stor gång på dem.
moderna andrag brukar kanske ofta gå en liten bit, men de här har en stor lång gång. Det är väldigt skönt, att väldigt taktil känsla att bara kunna dra dem på det här sättet. Det ger en väldigt soliditet i upplevelsen. Spelbordet rustades upp väldigt väl vid den här restaureringen och fungerar alldeles utmärkt bra. Och då kan vi titta in. Så, det första som möter oss här är det gamla bälgverket. Här ser ni kubbälgarna. Fyra stycken till antalet. Och här nere ser ni tramporna där man lyfter upp en stor pistong som sen sjunker ner i en lite större låda och skapar ett tryck. Och ni ser hur de repen löper på de här trissorna och så. De här kubälgarna infördes då i Sverige någon gång på 1860-70-talet och blev väldigt populära för att de gav en så stabil luft. Jämfört med de gamla kilbälgarna i de historiska orglarna som man tyckte hade lite oroligare luft. Problemet med kubälgen är att precis när den vänder riktning, när man har tryckt ner trampan och sen släpper den, eller när man precis börjar trycka på trampan, då precis den friktion som uppstår där skapar en liten luftturbulens. Och om man sen kopplar en elektrisk fläkt till en sån bälg, då känner fläkten hela tiden av luftförbrukningen och bälgen bara står och guppar så här. Den rör sig upp och ner hela tiden, så man maximerar den här friktionen. Och på fläktluft blir kubälgarna väldigt oroliga. Och så var det före den här restaureringen senast. Då löste vi det. Du får komma in här lite så kan du titta upp här. Så ser ni det nya bälgverket som byggdes till. Och till vänster ser ni fläktlådan. Och det är en parallellfaltad magasinsbälg. En magasinsbälg som ger en stabil och fin luft på fläkt. Som i många stycken liknar trampade kubbälgar. Men det funkar bra med fläktluft. Det är alltså orgens luftverk. Och som ni ser här inne i orgen så är orgen väldigt, den är luftig. Man kan promenera runt i den och luftverket har sin alldeles egna sektion bak till i orgen. Sen vidgar sig orgelhuset här och ni ser pedalverket. Pedalverket som är uppställt på båda sidor. Här ser ni den nya basunen som är en kopia av en strandbasun. Så här brukar normalt sett inte Molander bygga. Han bygger alltid sina pedalverk bakom huvudverket. Men här var orgelfasaden så bred så det fanns plats att sätta pedalen på det här sättet. Och tittar vi då i mitten så har vi då hela huvudverket. Här är väldigt mycket strand bevarat i det här. Det här pipverket är väldigt orört. Det klingar verkligen autentiskt. Så här klingade en strandorgel på den här tiden. Trumpeten här är ny. Den är också kopierad efter en strandförebild. Och här ser vi också stämmor som har kopierats efter de här små anteckningarna som jag nämnde. Om vi tittar upp lite grann så ser vi Molanders typiska tvärställda svällverk. Ni ser att här går piporna på den ledden, men där står de ställda på det sättet. Och det är för att få en smalare sektion i mitten som kan gå in ovanför diskanten på piporna. Kan det istället gå bakåt. Och här, om ni tittar in här, så ser ni några pipor ur den nya fagottbasen som kom till då vid senaste restaureringen. Diskanten till den här stämman kallas för obå. Och det var en lite rolig historia för att den stämman, den är byggd av strand men inte för den här orgen. Några år senare, 1832, byggde han en orgel för Oppeby kyrka i Östergötland. Och den hade en obå.
Den orgeln är sedan länge riven, men en orgelbyggare hade fått tag i den här stämman och sparat den, och vi köpte den av honom. Och den är precis en sådan stämma som Strand satt in i alla sina lite större orglar. Så nu har de fått komma hem till en strandorgel igen, även om det inte är den som den föddes till. Då lämnar vi innerverket av Staffsingeorgeln. Välkomna hit och lyssna på den på riktigt.